prata lite grann om kompetensbristen som vi ser framför oss i byggsektorn. Vi har gjort undersökningar bland både företag, företagsledningar och chefer i övrigt, och alltså våra medlemmar, för att se hur landet ligger. Och bägge de här grupperingarna är överens om att branschen hotas av brist på kompetenta chefer. 7 av 10 bygg- och installationsföretag säger att kompetensbristen ökar både på kort och lång sikt. Men kvinnorna flyr. I förra året gjorde vi ett utspel här under rubriken Utrota machokulturen, där vi hade gjort en undersökning också bland byggchefer. Mycket bredare än våra egna då. Och fick ganska beklämmande svar. Vi gjorde sen en på hösten också bland bara kvinnor. Och då blev vi ändå mer beklämda, kan jag säga, för vi upptäckte att inte nog med att många kvinnor funderar på att sluta, utan de säger att män också slutar på grund av en rådande kultur. Och det är riktigt så hade inte vi tänkt innan då. 9 av 10 anser att mångfalden måste öka för att fler kvinnor ska söka sig till branschen. 8 av 10 byggchefer anser att fler kvinnliga byggchefer skulle påverka kulturen, alltså att vi skulle få en automatisk hjälp att förändra. 9 av 10 ser däremot väldigt goda framtidsutsikter i de här chefsjobben. Man ser väldigt goda karriärmöjligheter. Och det vet vi också att på grund av bristen naturligtvis, men att vi har gjort en stor generationsväxling nu under några år som innebär att vi har väldigt stort behov. Jag har min koppling egentligen till byggbranschen har varit att jag har varit med sedan 2005 i ert arbete på olika sätt när det gäller mångfald och jämställdhetsfrågor. Så att inte som moderator, men som fadder för byggchefer. Jag sitter i juryn för byggcheferna. Så jag har ju sett det här, och jag har sett också din frustration över att utvecklingen inte går fort nog. Ja, det är ju det är så det är. Det är fakta. Ja. Och det är bedrövligt. Ja. Mm. Men det är så här det är. Det går alldeles för långsamt. Mm. Vad skulle du säga att det beror på? För precis innan vi gick upp på scen här så sa du att din 18-årige son som praktiserade på bolag, han sa att han skulle inte välja den här branschen. Nej, det är jag som då brinner för den här branschen och tycker det är så fantastiskt roligt. Har haft båda mina barn som sommarjobbat i branschen, och framförallt min son tyckte att det här är ingenting för mig. Jag tycker alldeles kulturen är fel för mig. Det här machostuket gillar inte jag. Mm. Hur ser du på det här, och vad gör ni, och vad säger du om det som Maria berättade från verkligheten? Ja, jag kan ju säga att tidigare, eller innan jag kom till Skanska, så jobbade jag också på Volvo-koncernen mer då, konkret och praktiskt. Jag känner ju att byggbranschen, det är ju lite som att gå tillbaka i tiden lite grann. Och mycket av det som också finns dokumenterat i forskningen som har ett par år på nacken nu. Till exempel det här med minoritetspositioner, till exempel med olika former av exkludering, trakasserier. Det finns fortfarande kvar i vår bransch. Så att det känns ju som att vi har eller befinner oss i en bransch som har väldigt, väldigt tydliga utmaningar på det här området. Chefer från toppen upp måste vara inte bara väldigt tydliga i största allmänhet, utan faktiskt ta de här mobbarna i örat och göra väldigt tydligt att det är helt oacceptabelt och att det börjar även med små gliringar också. Och jag tror att man kan få väldigt stor legitimitet i det om man inte formulerar det som att nu ska vi vara snäll mot tjejen, utan det handlar om att stödja sina arbetskamrater i största allmänhet. Mm. De lite mjukare frågorna som det kan uppfattas som mångfald när det gäller informationsfrågor många gånger, eller när det gäller just personalfrågor, då är det lite sådär att men vad bra, vi gör något på det här. Någon gör någonting. På något sätt är ju målet, och det är ju inte bara inom byggbranschen, utan det är ju i samhället i stort, att människor ska bli respekterade. Exakt. Som individer, ha möjlighet att utvecklas som individer, oavsett vilket kön de har, oavsett vilken bakgrund de har, oavsett vilken sexuell läggning de har, hur man ser ut, om man har en funktionsnedsättning som inte egentligen påverkar det som man jobbar med, men som kanske syns väldigt mycket eller vad det kan vara. Precis. Och det handlar lite grann om vad man säger för kvinnor. Man ska bli behandlad precis som vem som helst. Ja. Och det här som Stefan tog upp tycker jag också är väldigt viktigt, för i skolan redan så accepterar man ju ett annat beteende från killar än från tjejer.
Eller det går väl igenom hela vår uppväxt egentligen, antar jag. Så att det... Ja, säkert redan innan man börjar skolan. Ja. Och jag kan ju höra människor säga så här, killar är såna, säger man. De knuffas och de bråkas och de knabbas och de slåss. Nej, så i helvete heller att de är. Det behöver de inte alls vara. De flesta killar är inte alls såna. De flesta killar har inte på och mobbar sina kompisar i skolan eller taskiga eller slåss eller knuffas i korridorerna. Det är inte ett acceptabelt beteende. Nolltolerans tycker jag för det. Ja, lite konkret då, tänker jag, bara vad vi gör och som knyter an till det du säger, Maria. Ett av de här pilotprojekten som vi har nu, där har man Vivalla just. Där har man till exempel integrerat som en del i den här safety- eller säkerhetsintroduktionen då, som alla inklusive underentreprenörer går igenom. Så har man också en värdegrundsintroduktion som är just det här lite mer case-orienterad diskussion, men som ändå slutar i att man också får skriva på ett liksom, vad ska man säga, ett åtagande, att nu har jag tagit del av det här, jag vet vad som gäller, och då kan man också ha en dialog kring det om någonting uppstår, för då har man liksom redan initialt med alla haft den här diskussionen, och vi har också fått reaktioner från andra företag och från andra liksom personer som säger vad roligt att er ledning är så tydlig i det här, och att det också känns verkligen äkta då, att det inte blir det här lite klyschiga då, utan att man pratar liksom från hjärtat. Sen varför vi har väckt frågan och pratat om kompetensbrist, det är ju för att vi är, ska jag säga, uppenbart bekymrade för framtiden. För att vi, pratar med någon av vd:arna här för några dagar sedan, som säger att jag ser en kompetensbrist redan i höst, för att orderingången är på väg upp. Vi ser politikerna står här borta och lovar det ena efter andra nu när det gäller infrastruktur och boende och alltihopa det där. Så jag tror att frågan är mycket mer akut. Och för mig är det därför frågan, hur kan vi... Branschen har ju nu visat när det gäller säkerhet att det går att gå samman och faktiskt få effekt i åtgärder ganska snabbt. Och det är våran fråga också, skulle man inte kunna göra det med kulturfrågan också? Jag. För samhällsbyggnadssektorn är stor, det är inte bara de här drakarna, utan det är många som slåss om samma kompetens. Mm. Det är många branscher som inte har samma kanske machokulturproblem. Har också kompetensbristproblem. Ja. Och det bottnar ofta i att vi har många ungdomar som kommer i skolan och sen har ett antal år där de ibland är arbetslösa, ibland går lite olika utbildningar. Och när de är 25 eller 26, då har de inte den mer sammanhängande yrkeserfarenhet. Och då tycker arbetsgivaren att var finns de som har detta? Och så ser vi i länder som har de omfattande lärlingsutbildningar där ungdomar dras in när de är 15 och när de kommer ut ur skolan när de är 18, då har de både yrkeserfarenhet och en viss kompetens och är efterfrågad och bygger sen på yrkeskompetensen när de är 25 eller 26, så är de väldigt erfarna. Det jag ser att byggbranschen har och som vi skulle kunna liksom utveckla ännu mer, det är ju hela det här samhällsutveckling, alltså, våran roll i samhället, och det tror jag är väldigt attraktivt för den nya generationen överhuvudtaget oavsett kön. Och det är viktigt med det konkreta arbetet och ledarskapet så också, tror jag, men även se, vad är våran roll i samhället? På vilket sätt bidrar vi? För det är ju jättehäftigt. I den här undersökningen bland annat som man gjorde bland ungdomar, så var det ju väldigt mycket att många vill jobba med samhällsförändrande frågor. Och det är lite grann det som nu kommer in i egentligen, att byggens, liksom, vad betyder det och vad gör man och så vidare. Jag tror dels då, som jag sa tidigare, att använder man bara halva befolkningen som rekryteringsunderlag får man ju sämre kompetens. Man får inte de bästa, helt enkelt. Men det finns värderingsmässiga skillnader som är mätbara mellan kvinnor och män. Ganska tydliga sådana faktiskt. Framför allt när det gäller synen på människor med utländsk bakgrund eller invandring. När det gäller hur man ser på homosexuella till exempel. Och det gör ju att om man får en större mångfald på en arbetsplats, så får man också andra värderingar som gör att det kan fungera bättre, kan man ju hoppas. Om man ser på kompetensbristfenomenet i stort, så kan man räkna ungefär så här, att Fredrik Reinfeldt förra året pratade om att vi måste arbeta till 75, och då tänker man sig att alla kanske inte gör det, men det kanske blir 5-6 fler arbetsår om vi lyckas med det. Men om vi går till ungdomar och ser att nästan varannan går på högskola, och de debuterar som utbildade på arbetsmarknaden när de är över 30.
i Storbritannien är det 24-25. Mm. Så där har vi alltså för en potential för högskoleutbildade på 5-6 år som vi inte utnyttjar. Mm. Vad skulle ni säga utifrån era olika perspektiv? Tre lösningar som ni skulle skicka till företagen, även om ni jobbar inne i företagen. Vi skickar det till ledningen, till organisationen. Vad skulle ni säga utifrån era olika perspektiv? Pia? Jag tycker ju att ett första viktigt steg är ju att det också är en form av kunskapsfråga. Att höja kunskapen, medvetenheten om de här frågorna och varför det ser ut som det gör. För förstår man varför det ser ut som det gör, då är det ju också mycket lättare att förstå vad man ska göra åt det. Den viktiga delen, det är ju det som vi pratar om här, att visa på att det är inte att sitta i en källare och räkna, utan att det här, du är med i den här branschen, då är du med och utveckla samhället, och det är med människor som vi jobbar framför allt för att göra det attraktivt, och samtidigt som vi också måste jobba vidare med vår kultur och våra värderingar. Det är det ena, alltså göra det mer attraktivt. Mm. Det andra, det är att vi då som företag måste våga rekrytera in andra människor från andra branscher med annan kompetens än de här som har då som har gått ingenjörsutbildning. Och det tredje, det är att jobba vidare med och behålla de duktiga som vi har i branschen och vidareutveckla i alla ledarutbildningar, plocka in mångfald och diskutera internt de här frågorna. Det är väl de tre sakerna. Mm. Förebildsfrågan är jätteviktig, och där finns det ju massor med forskning som visar också att om det finns en högre andel av, vi ska säga då, minoritetsgrupper eller de som är minoritet i företaget representerar på högre nivåer, så spelar det jättestor roll också för de som är på andra nivåer i organisationen, och det finns massor med forskning på det, så det spelar roll, och det är jätteeffektivt att sätta tuffa mål och följa upp tuffa mål, för det är ju det som vi ibland gör i det här området. Att man sätter mål, men det är liksom ingen som tar dem riktigt på allvar. Men om man tar dem här på allvar på samma sätt som man tar andra mål på allvar och faktiskt följer upp och ser till att vi når de målen, det är ju inte liksom svårare än så. Och en tredje grej också med rekrytering, alltså det är viktigt då, som sagt, med att man ser att olika grupper finns representerade, det spelar stor roll, men det är också viktigt kompetensen i bemärkelsen kompetensen på det här området. Så även när vi rekryterar personer från majoritetsgrupper, så är det ju jätteviktigt att de har rätt inställning och kunskap på det här området. Men som vi var inne på tidigare, branschen är mycket mer än så. Vi får in utländska grupper nu som är som gästarbetare med helt andra värderingar. Vi har en massa underentreprenörer som inte diskuterar de här frågorna, ofta är mindre företag och alltihopa det där. Och min frustration är ju hur vi ska kunna påverka hela det här spektrat. Skolorna är på något vis otroligt viktiga det här, och nu sitter vi mycket på högskolor och universitet, men vi måste in på gymnasienivån redan. Det som kanske skulle sammanfatta den här diskussionen är utifrån samhällsperspektivet, ekonomiskt perspektiv, bolagsledningsperspektiv, när det gäller representationen av tjejer i branschen och byggcheferna, så är det väl att vi har ingen annan väg än att gå, att samarbeta med ledningen, medarbetarna där ute på fältet. Alla måste göra sitt, och levande diskussion hela tiden. Och med de orden så vill jag tacka panelen här för att ni tog er tid och bidrog till jätteintressanta samtal. Tack för idag. Tack.